God afton och välkomna till kvällens föredrag. Den 9 oktober idag. Det är Sandra Ingrids dag. För mig en stor dag, för hon är ju från Skänninge. Fick jag säga det också. Jag undrar om hon säkert inte hon lyssnar då i sin himmel på detta föredrag. Mässan låg henne varmt om hjärtat. Men ni är alla varmt välkomna att höra på kyrkoherden Johan Kallin från Sveriges mest berömda församling, pastorat Stenbrohult. Linné var ju född där och han lär väl vara den mest kända prästgårdsungen någonsin, säger man, jag vet. Så Stenbrohult, det har en klang. Det har en klang som vila spisen. Så varmt välkommen Johan. Och du ska alltså tala om nattvarden, himlen på jorden. Vi börjar som vi brukar. Låt oss bedja. Jesus Kristus, vår Herre och Gud. I nattvardens underbara sakrament har du lämnat oss en åminnelse av ditt lidande. Låt oss med sådan vördnad fira din kropps och ditt blods mysterier att vi ständigt får erfara din återlösningsfrukter i vårt liv. Du som är Fadern och den helige Ande lever och råder från evighet till evighet. Amen. Välkommen och varsågod, Johan Kallin. Tack så mycket för att jag får vara här. Och det är lite speciellt att stå just på den här platsen och tala om nattvarden, himlen på jorden, för det var ju just här jag många av mina år i Lund firade just mässan, nattvarden, och fick uppleva himlen på jorden. Det var ju mycket med vänner och så i Lund, men som gjorde att jag hittade hit till Lärens kyrka. Men det var ju också det som jag upplevde där i mässan, i högmässan, någonting av den vibrerande heligheten. Alldeles just här. Och det som jag antar många av er fortsätter att få fira här söndag efter söndag och även veckomässan. Nattvarden. Ja, det var ju en tid här i Lund. Men också, jag var uppvuxen nästan med nattvarden. Och ja, det var inte alltid jättekul att gå i kyrkan. Men just nattvarden, när det var mässa, när man fick gå fram till altaret och hände något speciellt. Det var kanske någonting med barnens intuitiva förmåga att känna av helheten. Det som annars var tråkigt. Men när man gick fram till altaret och där fick se, känna, lukta, ta emot Kristus, då hände någonting. Då var det värt det. Jag märkte samma sak på mina små barn där hemma, om vi ska till kyrkan. Är det Jesus dricka? Är det Jesus bröd? Ja, det är det. Ja, då är det lättare att få med dem. Nattvarden. Himlen på jorden var ämnet. När jag bodde här så var det väldigt nära kyrkan. Nu bor jag som sagt i Stenbrohult och det är också, jag bor väldigt nära kyrkan, så det är smidigt och lätt att gå dit. Och då har jag redan nämnt Linné, men man får också nämna, får sätta det på kartan, Ingvar Kamprad, även om han inte var något prästgårdsbarn. Och där i kyrkan så har det skett samma sak som har skett nu under 2000 år i världen, i detta land. Nej, inte detta land, men det började för länge sedan, för 2000 år sedan. Och jag läser från Justinus Martyren. På den dag som kallas solens dag samlas vi alla från städerna och från landet. Man läser ur apostlarnas hågkomster och profeternas skrifter så länge som tiden räcker. När föreläsaren har slutat, föreläsaren slutar att hålla föreståndare ett anförande och uppmana ivrigt till att efterfölja dessa sköna ord. Därefter reser vi oss alla tillsammans och ber, och när vi har avslutat bönen bärs bröd, vin och vatten fram.
Föreståndaren frambär efter förmåga böner och tacksägelser, och folket stämmer in med amen. Sedan delas de välsignade gåvorna ut och tas emot av var och en, och åt dem som inte är närvarande sänds det ut av diakonerna. Detta är Justinus beskrivning. Och vi känner igen de två viktiga momenten i den kristna gudstjänsten. Läsningen ur Guds ord med berikan samt firandet av Herrens måltid. Högmässans ordning är mässans grundform i Svenska kyrkan. Det kan vi läsa också i Artus Missal i inledningen där. Och den står i samklang med den stora kyrkliga traditionen, och den uttrycker också kontinuiteten med hela den apostoliska och katolska kyrkan. Och i princip allt i den traditionella mässan har biblisk förankring. Antingen genom direkta citat från skriften eller som en återspegling av språket. Liturgin är så att säga mättad, och församlingen blir genomträngd av bibliskt språk och bilder. Och den liturgiska bönen riktas till Fadern genom Sonen i anden. Och så som kyrkan ber, så tror hon också. Lex orandi, lex credendis. Det är grundmönstret för tillbedjan som finns i nattvarden i mässan. Upplägget på den här stunden nu är att först den här inledningen, så sedan något lite mer om nattvarden generellt, för att senare gå in på lite översiktligt högmässan, lite göra en nedslag för att sätta fokus på själva nattvardsdelen. Och därefter säga någonting om just var och när Kristus finns i nattvarden. Vill man ha förslag på vidare läsning, och som också framkommer vad jag hämtat till detta föredrag, så är Källarnas flöden, frälsning i av Hagberg en bra bok att läsa. Och den här genomgången, där följer jag Jan Redins mässans mening till stor del. Kärt barn har många namn. Nattvard, mässa, eukaristi, Herrens måltid, brödsbrytelse. De olika namnen behandlar samma sak. Den måltid Jesus instiftat och som är ett uttryck för det nya förbundet. De här olika namnen, de säger någonting om nattvarden från olika perspektiv. De har olika orsaker varför man använder dem. 1982 publicerade Faith and Order, som en del av kyrkornas världsråd, dokumentet Baptism, Eucharist and Ministry, på svenska dop, nattvard och ämbete, det så kallade BEM-dokumentet. Och där framställs olika motiv. Vi har också andra som framställer motiv. Yngve Brilliot i boken Nattvarden i evangelisk gudstjänstliv från 26. Han tar fram fem motiv som grundförståelse av mässan, nämligen tacksägelse, gemenskapen, åminnelsen, offret, mysteriet. Det finns andra uppställningar. Och Marcus Hagberg själv, han tar fram Kristus närvaro också som ett motiv i nattvarden. Nattvarden kan man säga någonting av grunden för kyrkan, för församlingen. Prästen är aldrig så mycket präst och församling aldrig så mycket församling som i detta firande. Prästen agerar i Kristi ställe och församlingen, kyrkan, blir var hon tar emot Kristi kropp. Nattvarden är själva hjärtat i Kristi kropp. Det är ett sakrament, en helig handling. Och ordet, det kommer från latinets sacramentum, som en översättning från grekiskans mysterium. Och det betyder ju, som ni kan lista ut, mysterium.
Och att det handlar om ett mysterium, det gör ju att vi kan aldrig helt uttömma, beskriva vad det handlar om. Men vi kan ändå säga någonting om det. Till det yttre är nattvarden något närmast simpelt. Enkelt bröd, vin blandat med vatten. Hur kan detta ha en sådan attraktionskraft? Om man bara ser till det yttre enkla, ja, då kan det vara svårt att förstå varför människor lockas av detta. Varför tusentals människor samlas på Petersplatsen för att vara med och fira detta stora. För att få ta emot. Ja, just där så är det ju mest Kristi kropp. Men här i våra svenska kyrkor där man får ta emot under båda gestalterna. Vad är det som gör att människor kommer? Som gör att människor upptäcker att detta är, att detta ger liv och salighet. Ja, det är ju för att det inte bara är bröd och vin. Kyrkofadern Ignatius av Antiochia, han kallar nattvarden för odödlighetens läkemedel. Man kan ju säga att diskrepansen mellan det yttre, det lilla brödet, bägaren och vad det är, handlar om, vad det är, den kunde ju knappt vara större. Men detta är också något genomgående genom hela Bibeln om hur Gud verkar, hur han utväljer. Han utväljer det som är litet, smått, gång på gång, oansenligt, enkelt, ja, ibland till och med skadat och föraktat. I den gamla köksocklen var kyrkan den självskrivna medelpunkten. Alla vägar ledde dit. Det var som templet i Jerusalem, platsen för hela Guds folk. Och så var sockenkyrkan ett Herrens tempel för församlingen. Nu har bebyggelsen förskjutits något här i Lund, så är det för många denna kyrka eller ens i kyrka. Platsen där mässan firas, det är mittpunkten för en cirkel. Och mässans område räcker sig ända ut i cirkelns omkrets. Och det som kallas till besök och deltar i mässan bor någonstans inom detta område. Idag kanske det har blivit mer att åka av så cirklarna har blivit större. Men vi har en mittpunkt och vi har människor som samlas och dras mot detta centrum. Någonstans bor jag. Och bor man tillräckligt nära, här bor man här inne i studentrum eller studentkorridor, så kan man ju höra klockan ringa. Jag kan också höra den femte mig. Kanske inte alldeles så lätt på alla ställen i Sverige att höra den. Men den ringer fortfarande. Och vi kan glädjas över den sjungande malmen. Och redan där börjar någonting, Guds kallelse. Rörelsen till Guds hus, till denna centrerade mittpunkt, till möte. Guds kallelse till mig, till sig. Rörelsen till Gud stegras. Just som där jag bor, jag får gå en liten sväng in genom grinden på kyrkogården och så småningom kommer jag i kyrkorten. Inte i väster som det brukar vara, utan vi har fel med kyrkhälsning och ut så öster. Men det är ju så på vissa håll. Jag går till Gud och där så småningom ska himlen sänkas ner på jorden. Jag kommer inte tomhänt till Gud. I Israel hade man gåvor med sig till templet. Offren var många av skilda slag. Vad är då min första gåva när jag kommer? Ja, det är ju mina synder. Och det underliga är att Herren också vill ha dem. Frälsningsverket som Gud att utföra genom sin son för 2000 år sedan i det heliga landet. Det är ständigt nu i mässan.
Jesus bar mina synder upp på korsets trä. Och där ska jag överlåta dem till honom, ge dem åt honom. Den helige Hieronymus fick, när han var mycket gammal, veta att Jesus barn i Betlehem ville inte ha någon annan gåva än hans synder. Så där, syndabekännelsen och avlösningen för Kristi skull. Och varje gång händer detta, inte bara 70 gånger gånger 7 utan många fler, får jag ta emot syndernas förlåtelse, renhet och helighet. Men det är ju mer som jag behöver lämna av. Jag kan bära på fler bördor. Och de två blinda i Kapernaum visste, de var blinda och det var deras plåga att de inte kunde se. Men man berättade för dem att om Jesus, då följde de honom och ropade: Davids son, förbarma dig oss. Andra människor inte gjorde på samma vis. De 10 spetälskare kom till Jesus med sitt lidande. Alla framförde sina önskningar med samma ord: förbarma dig över oss. Hela världens nöd, andlig, kroppslig, bär fram till Gud. I kyrkor och kapell, överallt där mässan firas, ropar människor med det blinda i Kapernaum, det sjuka, det 10 spetälska: förbarma dig över oss. När det 10 spetälska blivit botade kommer en av dem tillbaka med en lovprisning. Änglarna lärde det fromma lovsången i den heliga natten när Jesus föddes, och kyrkan har sjungit sedan dess: ära åt Gud i höjden och frid på jorden bland människor som han älskar. Vi prisar dig, vi tillber dig. Och sen kommer orden: Herren var med er. Vi har dem när ängeln besöker Gideon och hälsar på honom: Herren med dig, du tappre stridsman. Fast han var allt annat än kanske tapper just då, när han satt och gömde sig i vidpressen. I det ögonblicket när skapelsen höll andan, i seklernas middagstimme, steg ärkeängeln Gabriel, sänd av Gud över tröskeln till jungfru Maria Nazaret, som var trolovad med Josef. Och ängeln sa till henne: Herren är med dig. Och det är dessa ord, när prästen vände sig till församlingen, som hälsas: Herren vara med dig. Och Gud talar sitt ord. Vi lyssnar till läsningen. Vi hör predikan, varning, tröst, förmaning. Och församlingen svarar med att bekänna sin tro, trosbekännelsen. Vi ber och vi offrar till Gud. Det finns många och det finns mycket att anbefalla till Guds barmhärtighet. Och mycket att bedja Gud om. Prästen rustar altaret. Lik Melkisedek som mötte Abraham utanför Jerusalem har han framställt bröd och vin, en måltid ordnad på bordet. Bröd av säd som kommit till jorden, vin av vinrankan som vuxit. Vin som gläder människors hjärta, och det ska vara riktiga varor. Och det görs med en högtidlighet. Det används vita dukar, det tänds ljus. Här väntas gäster, och detta är Herrens bord. Något stort är på gång. Och prästen lägger den vita duken, de runda oblaterna på denna. De runda oblaterna som nästan är genomskinliga. Vin i kalken och blandat med vatten. Måltid, ordnad och offergåvor. Bröd och vinet är ett församlingsoffer han förskaffat. Prästen förrättar ett offer när han tar brödet och vinet i kalken. Och offrets
innebörd framhålls än mera då kollekten samlas in vid detta tillfälle. Och detta också i gudstjänst. Vi bär fram markens gröda som förädlas. Vi bär fram våra ägodelar. Och vi till syvende och sist bär vi fram oss själva. Allt som hittills har hänt i mässan har varit stor, av stor betydelse. Ändå är det en förberedelse till det som är ännu större och det som följer. Nu vänder det nämligen. Hittills har det handlat om vad jag har gjort, när jag har gått till Gud, hört Gud, när jag vet, när jag offrat. Efter detta så handlar Kristus. Och det är märkvärdigt. Han handlar genom människor. Det vi ser, hör, känner är människors rörelser, röster, gåvor. Osynlig, men verklig är Kristus där. Nästan i varje sekund kan man vänta att den osynlige blir synlig. Här är gränsen mellan jord och himmel. Och stegvis sker det. Vi ber hela tiden. Allt sker i tacksägelse och hågkomst av vad Kristus har gjort. Det är tillbedjan. Allt är redan fullbordat. Och att vi tar emot det som är fullbordat. Gud var i busken som brann utan att den förtärdes, kan vi läsa om andra Mosebok. Kristus döljer sig i jordiska ting, men hans härlighet är här. Och Kristi närhet ger en mening åt ting. Och ting som annars är rätt verkar meningslösa. Kanske kan upplevas som triviala frågor, men ändå, varför bär prästen med saken? Därför att Kristus hade en överklädnad i nattvardssalen. Varför alban vit? Ja, hade varit en annan färg så kanske det inte hade hetat alba i sig, men den här livklädnaden som Jesus bar. För på förklaringsberget lyste hans kläder vita. Och så också änglarna klädda. Kring ditt altare, Herre, vill jag vandra för att höja min röst i tacksägelse och förkunna alla dina under, Psaltaren 26. I natten, när Jesus blev förrådd, tackade han vid bordet den himmelske fadern för brödet som han hade framför sig och för bägaren med vin. Och så hade Israels husfäder gjort genom seklerna. Jesus var nu husfadern. Lärjungarna var nu. Så som Jesus gjorde, så gör prästen. Och den som lyssnar riktigt kan bakom prästens röst höra Jesus stämma. Och bakom hans alla israelitiska husfäders ord. Det är tacksägelse till fadern. Men alla hans välgärningar är mindre än den han gjorde när han sände sin son till världens frälsning. Så är detta tacksägelsens innehåll. Där vid bordet så börjar ett samtal. Och så brukar det ju gå till vid alla trevliga, fina, bra måltider. Mat och samtal. Husfadern och husfolket börjar med att säga. Först säger prästen, upplyft era hjärtan. Församlingen svarar, vi upplyfter våra hjärtan. Tack och lova Herren, fortsätter prästen och får instämma det. Han ensam är värd på tack och lov. Prästen säger, eller sjunger prefationen. Ja, sannoliken, du är ensam värd och tack och lov. Allt som är kvar i helige Gud. Dig vill du frisa och tillbedjande sjunga. Eller, vi kan också säga det. Helig, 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 Herre Gud, Sebot. Himlen och jorden är fulla av din härlighet. Hosianna i höjden. Välsignad var han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. Det trogna i alla tider. Ända från den dagen då det jublande folket tog emot Jesus vid hans sista ankomst till Jerusalem. Har denna sång sjungits. Välsignad var han som kommer i Herrens namn. De sjöng den gamla kungsången. Så som de inte hade sjungit den sedan det hade gått lång tid sedan kungatiden när kung Davids hus regerade. Nu kom Davids son.
Men det trogna i alla tider, gör oss i ordning att ta emot konungen. Konungen som kommer med sin himmel. Han som kommer i Herrens namn. Hela den himmelska härskaren, troner, cherubim och serafim, sjunger tillbedjans lovsång. Som Isaiah fick höra i Jerusalems tempel och som Johannes hörde i himmelska allvisioner. Vi enar våra röster med deras. Prästen står mitt framför altaret, framför den tillredda måltiden. Församlingen står ner i kyrkan och tillsammans sjunger i den himmelska sången. Efter denna jubelsång är vi vid skärtorsdagen och utgivandets händelse. Prästen läser instiftelseorden. Och dessa bilder är onekligen en berättelse. Även om det är lite svårt för just orden eller instiftelseberättelsen. Det berättar det som hände den natt då Herre Jesus blev förrådd. Hur han tog brödet, bröt det, hur han tog bägaren och delade ut av dess innehåll till lärjungarna. Men instiftelseorden betyder mer än så. Jesu egen röst finns i den. Verkningsfull och mäktig. Precis som den gången i översalen i Jerusalem. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som utgör för många till syndernas förlåtelse. Orden kommer till tecknet och det blir ett sakrament. Lär den helige Augustinus. Vår Herre Jesu Kristi sanna kropp och blod. Under bröd och vin. I och med och under. I brödet och vinet är Jesu Kristi kropp och blod. Och så nedkallandet av anden över gåvorna och mottagarna. Epiklesen. Herrens egna bön. Fader och åföljare, må Guds rike komma, må din vilja ske, förlåt oss våra synder, vårt dagliga bröd. Detta övernaturliga bröd, detta bröd från himlen, giv oss idag. En stunds tystnad och bön. Herren är hos de sina. När han kom till lärjungarna efter uppståndelsen önskade han dem fri och han visade dem sina händer. Och sin sida. Och i Kristi sår finns vår frid. Prästen lyfter sakramentet och säger Herrens frid var med dig. Och församlingen svarar med att sjunga lovsången till Guds offrade lamm. Orden som Johannes lärde sina lärjungar när han pekade på Kristus. Det är en verklig måltid. Och den firas regelbundet till Jesu ångest ända sedan han instiftade. Tidvis firas den dagligen och det gör den på vissa platser än idag. Tidvis mera sällan. Men under alla 2000 åren har det skett att en bordsgemenskap skapas kring denna måltid. I vår kyrka har allt bröd och har måltidens bröd alltid haft samma utseende. I Östliga kyrkan använder man annat bröd, ofta sånt som fått gälla. Men här, små blater, ofta med kors på eller Kristus på. Många kyrkor har egna blatjärnor, även om de används mer sparsamt idag kanske. Finns något här? Jag tror kanske inte det. Inget under min tid som jag hittade över. Men man kan ju göra det. Idag köper man kanske. Kyrkans fäder var alltid måna om att ingen annan dryck skulle användas än vin. Under svåra tider funderade man, kan man använda vatten kanske? Men sådana vattenmässor blev inte godtagna och är inte godtagna. Jesu Kristi ordning är ofantligt dyrbara. Det fromma hjärtat har också sin glädje att få fira Herrens måltid på samma sätt som generationer har gjort innan.
En måltid alltså. Men en väldigt säregen måltid. Man sitter inte för att äta och dricka på stolar och med ett bord som vi kanske brukar göra hemma. Vi har inte heller lagt oss ner så som Jesus med sina lärjungar gjorde. Nej, ofta är det så att vi kommer fram upp från våra bänkar eller från våra stolar, frambugar nio och ofta knäfaller. Vi går fram ännu en gång. Detta blir ytterligare ett steg närmare. Närmare och frälsare, verkligt närvarande. Prästen går runt och räcker sakramentet. Kristi kropp för dig utgiven, Kristi blod för dig utgjutet. Och vi dricker ur samma bägare. Kommunionen, gemenskapen, som uttrycks mycket starkt genom detta. En bägare. Efter detta ställs sakramentkärlen samman. I samma skick som de var sin. Om det blir något över så har man här i Seborum ett tabernakel där man ställer in gåvorna. Sedan återstår att tacka och välsigna. Tacka för att vi får fira Herrens nattvard här på jorden och att vi en dag ska få fira den stora himmelska måltiden i himlen. Och prästen använder samma ord som överst och resten av honom, men det sker i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Detta var en genomgång av de olika momenten. Vi ska stanna upp lite kring var är Kristi kropp närvarande i den heliga nattvarden? Många menar att själva frågan inte bör ställas, att kanske inte riktigt, men en sorts hädelse att söka svar på den. Men om vi ser på det så måste vi inte allvarligt ställa oss frågan om denna mening inte i grunden är uttryck för den urgamla synden som omtalas redan i Bibelns första blad. Det ville vara som Gud själv var, höjd över tid och rum. Idel andlighet. Vår rädsla för konkretism och realism kanske handlar om andlig högfärd. Och jag tror att djävulen förlamat kyrkan och förflyktigat hennes tro på detta sätt genom att förandliga så att det reella, det konkreta har satts åt sidan. För likväl förhåller det sig så att man vill veta vad den är som man håller kär. Älskar man frälsaren så måste man ju söka honom. Men om man inte är på en bestämd plats, hur ska jag då överhuvudtaget kunna söka honom? Ja, man kanske kan ha tur ibland och springa på varandra här på stan, även om man inte har bestämt träff. Men här, i kyrkan, vid nattvarden, där har Gud bestämt träff med dig och mig. Han är närvarande den heliga nattvarden, så som han var närvarande i Jerusalem eller i Nasaret under sitt jordelivsdagar. Och på den tiden kunde man fråga vad han var. Mästare, var bor du? Fast han var Guds son behövde de inte vara rädda för att fråga med en längtande iver. Vad är Kristi kropp och blod i den heliga måltiden? Det får vi också fråga. För det här han är, där är också himlen. Ja, Herrens kropp och blod, de är i det konsekrerade, alltså i det invigda, i det välsignade brödet och vinet. Och denna utsaga tycks vi stå i bästa överensstämmelse med Herrens egna ord vid första nattvarden. Det är min kropp. Och går vi ett steg vidare till St. Paulus så kan vi märka den sakramentala andan i hans förkunnelse. Vad säger han?
Är brödet och vinet vanligt bröd och vin, eller är det Kristi kropp och blod? Och vi kan höra skillnaden mellan Kristi kropp och blod och annan mat. En skillnad så avgörande, viktig, att den som inte iakttar den äter och dricker en dom över sig själv. Första Korintierbrevet 11. Gregory Dix, han betygar att i Paulus liturgi, som sannolikt brukar sig omkring 180 rom och möjligen mycket tidigare, där inte identifieras offret på det jordiska altaret med lammet på det himmelska altaret. Liturgierna uttrycker utan undantag Kristi reala närvaro i bröd och vinet. Och nu är jag inte säker på detta, nu får kanske det äldre gardet, men i grunden Bojats konfa-undervisning, där finns den här bilden av den jordiska kyrkan och den himmelska kyrkan, oavsett var den finns, ni förstår bilden. Och där hur lammet, hur det är förbundet med det som händer på altaret på jorden. Och vi har ju Eva Spångberg, har ju också gjort många illustrationer, just det här, den himmelska måltiden, lammet och dess förankring ner på altaret i kyrkan på jorden. Svaret på frågan var alltså den heliga Augustinus: detta bröd som synes på altaret är helgat genom Guds ord, det är Kristi kropp. Och ska vara lite katekes också. Altarets sakrament är vår Herre Jesu Kristi sanna likamen. Under bröd och vin. Men hur det går till, hur det är närvarande i brödet. Ja, det vet vi väl inte exakt, utan det räcker med att veta att det är så. Bröd kanske vi ser med våra ögon, men vi hör med öronen att Kristi kropp är där. Det är verkligen där. Det är konkret. Det är det jag tar emot. Det är det jag tar emot med mina läppar. Det är det jag tuggar. Det är det som kommer in i mig. Det är det som sprids i mina år. Jesus själv, hans liv och salighet. Där och då förenas vi med vår Herre och med varandra. Och vi har också bilden av Jesus som är den gör stammen i grenarna. Vi är inympade på denna stammen. Och där i nattvarden så når näringen ut till oss. Vi förbinds ännu mer med honom. Och vi förbinds med våra bröder och systrar i Kristus. Ja, denna närfråga. När är Kristi kropp och blod närvarande? Några menar att det börjar och slutar med själva ätandet och drickandet. Eller att det börjar och slutar när man har slutat äta. Några säger att det beror på mottagarens tro. Justinus Martyren säger att det är den näring med vilken tacksägelse har blivit uttalad genom det bönord som kommer från honom, alltså Herren. Kristi likamen, Kristi kropp och blods närvaroelementen börjar vid konsekrationen. Och konsekrationen, ja, det får vi se om man ser idag som ett skeende genom hela firandet. Även om det rings lite i klockor här så kanske det är svårt att säga att det händer just exakt där. Utan det är ett skeende genom åkallan av anden, genom instiftelseorden, genom tacksägelse, genom död, så blir Kristus närvarande. Och nattvarden, det är en representation av det som hände en gång i den övre salen. Ett upphävande av tid och rum så att vi blir samtida med alla andra som firar nattvard genom alla tider och ända in i himlen.
under alla omständigheter så händer det någonting. Det är Luther som säger att vanligt profant bröd i bakugnen, det blir till invigda och konsekrerade element. Jag ska inte gå in på konsubstantiation. Men vi vet att någonting händer. En förvandling sker. Brödet och vinet förvandlas från att vara timliga ting till att vara heliga gåvor. Och när det väl har blivit det så slutar det inte att vara. Precis som en ogift inte kan bli ogift, eller en präst inte kan bli en lekman, eller en konfirmerad inte kan bli okonfirmerad. I fornkyrkan så ansågs det att närvaro fortsatte efter mässans slut, så länge elementen fanns i sin ursprungliga gestalt. Och ingenting finns i Svenska kyrkan som hindrar oss att hysa och förkunna denna tro. Presentiam credimus modum ignoramus. Vi tror på hans närvaro, men sättet känner vi icke. Påven Leos ord som pryder många altare. Enligt kyrkans mening företräder prästen herr Jesus Kristus efter det uppdrag han erhållit av den biskopliga vigningen. Genom den apostoliska successionen ända tillbaks till Jesus själv. Och det ger honom ingen makt över Herren själv så att han skulle kunna tvinga ner Jesus på altaret. Men det ger honom uppdraget att vikariera för den mest närvarande och handlande Herren. Ingen präst säger jag offrar, utan det handlar om ett vi. Och därmed avses hela kyrkan. Och deltagandet i det heliga sakramentet, där är det ingen skillnad mellan präst och lekmän. Ty alla får samma ting. Och det är kyrkan som själv handlar, vilket i sin tur betyder att Kristus handlar genom sin kropp, kyrkan, sin härlighetskropp, som är på Faderns högra sida och uppbygger och når sin mystiska kropp. Prästen får dock vara här, tungan, läpparna och händerna som talar och handlar. Men hela kroppen är med i detta handlande. Vi-motivet finns där. Hela församlingen, hela kyrkan som en kropp. Och avslutningsvis. Centralt i Jesu förkunnelse är tanken på Guds rike. Och med Jesus har detta rike brutit in, hävdar han själv. Och som bevis anför han de olika under som sker. Sjuka som blir friska och döda som får liv igen. Guds rike handlar inte om en yta eller en plats, utan om Guds makt. Dess inbrytande i tiden och människors igenkännande av detta. Så länge världen består kommer Guds rike att existera parallellt med världens ordningar. Det kommer hela tiden att vara på färde, men aldrig helt etablerat. Guds fullständiga etablering sker först i och med den yttersta dagen där Kristus kommer åter. Vårt dagliga bröd, eller brödet för den dag som ska komma, det är inte utsagor som motsäger varandra. Det är bröd som vi ber om. Är det bröd som egentligen hör hemma i Guds rike som ska komma. En försmak av himlen. Redan här och nu tar vi emot bröd, livets bröd, Guds rike, himmelriket. Så som det är i himlen. Och detta kommer till oss i mässan. Som är mötet mellan himmel och jord. Nattvarden, himlen på jorden.
Slut. Eller nu det är frågestund. Om man har några frågor. Tack så mycket för Johan. Och vi har fått lite att tänka på tror jag, även ikväll. Och jag hoppas att det här märks i att många ställer frågor. Det är att där var det någon som viftade. Ja, vi tackar för denna djupgående meditation. Över nattvarden, detta stora förunderliga mysterium som Herren har skänkt oss. Om någon skulle fråga dig, vad är det viktigaste i nattvarden? Vad skulle du vilja svara då? Det viktigaste är, skulle jag säga, mötet med Herren Jesus Kristus. Tillbedjan att han kommer till mig, att jag får ta emot honom på det mest nära sättet som överhuvudtaget är möjligt, genom att öppna min mun och ta emot honom så innerligt som en kyss. Någon kanske sa som säger, låt oss se vad det står i instiftelseorden. Om du läser upp dem, vad står det där? Han tog, tackade och gav åt lärjungarna. Och instiftat till? Du kan läsa dem mer. Ja, alltså det står i instiftelseorden, du kan upprepa dem. Att Jesus har instiftat till vad för någonting? Till minne, lov och omhändelse av mig. Ja, eller helt enkelt till syndernas förlåtelse. Ja, och det är det jag tänker händer där också i mötet med Jesus. Vi tvättas rena. Det rymmer ju så väldigt mycket, mötet med Jesus. Ja. Jag skulle egentligen inte svara på frågor som min fru för att jag skulle hem snabbt, men jag tänkte att jag måste få ställa en snabb fråga. För att när man möter unga konfirmander framförallt idag så slår det mig ofta att det är oerhört liten kunskap om det mesta som händer i kyrkan. Men just nattvarden är någonting som uppskattas ofta av konfirmander för att det är en lite större händelse, det är någonting man är mer delaktig i och så vidare, och även psalmer kan vara lite enklare att följa med. Men om nattvarden är till för syndernas förlåtelse, men synderna har förlåtits redan genom offerdöden, hur förklarar man då för en konfirmand att man ska gå till nattvarden? Finns det någon poäng med att gå till nattvarden om synderna redan är förlåtna genom Jesus? Om jag är omvänd, har accepterat Gud som min frälsare, om man kommer från det mer lovkyrkliga hållet, är inte det centrum? Att man har vigt sitt liv till Gud? Eller måste man vara det poäng med att ha regelbundet nattvardsfirande? Räcker det inte med att ha det en gång om året? Eller är det bara en åminnelse? Är det bara ett minne av det? Är det att vi bara gör det för att komma ihåg denna händelse? Hur skulle du då förklara nattvarden? Det är ju en fråga. Jag tänker om det är du kanske ute efter det här. Om man en gång har överlåtit sig och gett sitt liv och fått i dopet, då blivit upptaget till Guds barn. Men då kanske det är att poängtera här den dagliga omvändelsen. Att återgång på gång få möta Herren. Vi kan ju få möta Herren på olika sätt, men det blir aldrig så påtagligt som i nattvarden. Jag skulle nog säga att det är just det som att bestämma träff med den jag har mest kär. Som
att det är ett återkommande möte. Jag vill vara där den jag har det kär är. Och att man så kan motivera ett regelbundet och ofta ett frekvent firande. Med alla. Där vi också möts. Vi möter vår frälsare, vi möter också de vi knäfaller bredvid, de som gått före, de som gått efter, med hela himlens härlighet som kommer till oss där. Det kan något åt det hållet. Jag tackar för det också, smidig hemma. Jag tänker på Sune Wiman, är det väl en del som kanske vet. Han sa så här enkelt: vad får jag i nattvarden som jag inte får någon annanstans? Bröd och vin som en Kristi kropp och blod. Amen. Bra, Sune. Ja, det var det så han gav oss. Ja. Där har vi en till. Jag har några ganska praktiskt orienterade frågor. Som småbarnsfar undrar jag, när är det lämpligt att låta barnen börja kommunicera? Vilken nivå av liksom förståelse bör de ha för att kunna ta emot sakramentet på rätt sätt? Ja, där kan man få lite vägledning av, som till exempel den romerska katolska kyrkan som har första kommunionen, kanske där 8-9-10 års ålder. Kanske någonting när man börjar ana att detta är någonting annat än en vanlig mat, att det händer något speciellt där. Men där har vi kanske ingen jättebra vägledning i Svenska kyrkan just, utan så som jag har fått lära mig att dopet ger tillträde till Herrens heliga nattvard. Men sen ska det finnas, dels kunna ta emot och förstå att det är ett möte med Herren Jesus Kristus. Men sen att kunna förklara det kan man inte begära av. Och där har jag väl landat i att just att Jesus kommer till oss, att det är nog. Men jag kan inte säga någon så, men det hänger ihop med att man gör det familjevis också. Man kan inte komma som ensamt barn, utan jag tror att man måste vara inbäddad i familjens gemensamma firande. Jag tänker på Jesus ordet om låt barnen komma till mig. Mm. Det handlar inte om dopet, det är ju en generell uppmaning. Ja. Kanske finns det någon vägledning? Det har du rätt i. Låt dem komma. Och den ortodoxa kyrkan har ju har fått förstått att dopskeden kan komma därifrån, att man ger det nyfödda barnet av de heliga gåvorna med skeden. En annan fråga. Du har varit inne på det här med realpresensen och att sakramenten persisterar, och det är därför vi har vårt altarskåp och ciborium. Och det finns ju lite olika sätt att förhålla sig till detta. En del bugar vända mot ciboriet när man kommer in i kyrkan när ljuset lyser. Och sen känns det som att ytterligare ett steg åt det hållet är konceptet sakramental tillbedjan. Att man på något plan bejakar att Herren är fysiskt närvarande i rummet i sakramentet. Samtidigt som de som förespråkar att man visa tillbörlig respekt för elementen även efter avslutad mässa, kanske samtidigt tycker att sakramental tillbedjan är helt tokigt. Kan hjälp mig förstå? Ja, men det finns ju då, om man tänker att det hör hemma i själva måltiden, ätandet. Och sen kan man resonera, i och med att det fortsätter vara Kristi kropp, så är det någonting som hindrar att jag även faller ner och tillber där, precis som jag gör i nattvarden under den lilla elevationen där, eller elevationen. Och där tror jag sättet för att komma fram här, det är väl att evangelisk frihet, att vara
tillåtande mot varandra där. Att en del kanske, jag tycker oavsett ska man med vördnad, och jag tror det fortsätter vara Kristi kropp och blod. Och om man vill och känner att denna tillbedjan inför sakramenten, så tror jag att det är bra och gott. Och jag tror i den värld vi lever där, men det kan bli lite deflation av helheten på något sätt, att då falla ner och knäböja och tillbe, det kanske till och med på ett sätt kan hjälpa. Om jag får ställa en fråga till, ja, just. Så är jag nyfiken också på det här med utvecklingen från att man firar mässan adorientem till att man inte längre gör det. I så stor utsträckning i alla fall. Jag ska inte försöka svara ännu, men jag tror det har att göra med adorienten. Människans tillbedjan inför Gud blir väldigt tydlig. Hela Guds folk, hela kyrkan är riktad framåt mot Gud. Adorationen, tillbedjan. Sen så, ja, mycket mer andra Vatikankonciliet och så, det finns spridning i Svenska kyrkan, så framträder väl gemenskapsmotivet när man samlas runt bordet, alltså världsutskroppen mot folket. Jag tror att det har skett en successiv förskjutning där från tillbedjan till gemenskap. Men som jag sa i början här, det finns ju, båda motiven finns ju i nattvarden nästan. Kan man då behålla förståelsen av prästen som en Kristi ställföreträdare när han hamnar mer som en i gemenskapen än som en, ska man säga, medlare eller förrättare av mässan? Ja, det tror jag kan göra, för jag tänker i översalen där så var det nog på ett sätt kanske den formationen. Mm. Men då, klart, då var det ju Jesus själv, men å andra sidan, jag tror man kan hålla den också där. Tack. Sen kan jag säga om det här med världsutskottet och egentligen att i vår, på svenska landsbygden, så ser ju inte kyrkorna ut som de gör här till exempel, utan jag menar, det jag har varit förut, så har man ju läst mässan adorienten, alltså det är inget mer med det. Det blir lite spännande när kyrkan är felvänd som i Stenbogult, då blir det på det. Ja, det blir mycket spännande. När man firar världsutskottet så blir det adorienten mot öster alltså. Där Jesus Kristus en gång ska komma tillbaks. Finns det någon mer som vill ha någon undring eller fråga här? Ja, du nämnde ju också det här med hur viktigt det är att det är bröd och vin. Och det finns ju de bland oss som har sjukdomar som gör det svårt att ta emot vin eller bröd med gluten i. Hur ska man tänka där? Ja, jag tror vi ska så gott det bara går följa den ordning som är hävdvunnen från Jesu tid, där det användes bröd och vin. Det är klart, Gud kan verka även genom det bristfälliga. Och som du säger, ibland så finns det till exempel glutenintolerans som gör att en del inte kan ta emot gluten. Då kan man ju tänka på olika sätt, antingen att man avstår just det och tar emot Kristi blod, men det finns ju också de som ändå är gjorda på vete och avglutenifierade. Det är ju en möjlighet, och det har väl även, så vitt jag förstått, godkänts av den stora kyrkan och gör på det sättet för de som behöver det just då, inte som en allmän regel. Och vin, jag skulle säga att vin per definition innehåller alkohol, och då att använda saft eller avalkoholiserat, det blir en sorts gradskillnad, och det går väl inte att säga någonstans att här slutar eller
så, utan lägga sig vinn om att i möjligaste mån ligga så nära det går. Och sen i vissa fall av pastoral hänsyn så kan man göra på försöka bemöta det i enskilda sätt. Som att ingen som har något mer att fråga om, tror jag. Nej, då kanske vi ska sluta. Ja, då kan, nu vet vi allt om det här. Ja. Men det här. Jag tänker Daniel Gustafsson, han kommer nog in. Jag tjuvar ju lite på hans, han har ju högmässans momenta också. Så, men jag tänker han kommer också in lite på mässan antal. Ursäkta Daniel. Tack så mycket Johan, det här var mycket trevligt föredrag att höra, och det är sånt här, precis som det här som man gör mycket och ofta, man tänker det kan bli slentrian, det kan bli så, så är det alltid väldigt bra att få höra det här uppspelet, att de här punkterna, vad nattvaren är för någonting, och det fick vi faktiskt veta, men det är tydligt idag av dig, och vi påminnes om att det är ju det som sker i liturgin, det är ju faktiskt bibelord som snurrar fram liksom, det är inte taget ur lufta, utan det kommer från skriftens ord. Det är också en bra påminnelse för mig. Många tror att jag tänker på det, det är faktiskt bibelordet väldigt mycket som det grundar sig på. Och jag var bara frågan, du skrev tacksägelse, gemenskap, åminnelse, offer eller offret, och sen vad var det femte? Det var Hagbergs Kristus närvaron. Närvaron? Ja, det var lite olika motiv. Som då, jag gillar Markus tillägg där, för det är ju, det är klart, de går in i varandra, de olika motiven. Att uttryckligen säga det, Kristus närvaron, där det blir att extra peka på att här är Kristus. Gregory Dick, så många moment hade han. Man har ju läst den här boken. Hade han fem? Det var det fyra. Ja, det var så länge jag läste den här underbara boken. Shape of Liturgy. Ja. Nej, det får jag också komma till. Ja. Johan, tack så mycket. Vi ger dig en varm applåd. Ja.